följa med EFGH. Var ska vi ta vägen då? Men och P kan ni inte säga vad ni är. Q-R-S-T, det är något du ska vara. C-U-V-X-Y. Nej, jag har glömt mitt paraply. Z-O-E-S. Vänta, hoppa, stanna nu. Ja. Framme? Va? Är vi framme? Va? Kom fram till skriften till Ö. Till Ö? Hela alfabetet? Bokstaven Ö. Och till slutet på det här alfabetet. Jaha, det är slutet på alfabetet, ja. Åh! Alfabetet. Ja, alfabetet. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, L, M, O, P, Q, R, S, T, U, V, X, Y, Z, O. Just det.